Välkomna till Sagan om Isfolket-podden, avsnitt 24, djupt i jorden. Jag heter Dan och med mig har jag Anna. Hej Anna! Hej Dan! Hej! Ytterheden ska vi åka till idag. Det är ett jättetrevligt ställe, det ligger med fin havsutsikt. Och ja, det är väl ungefär allting positivt man kan säga om det. Det har väl inte ens havsutsikt för det ligger mellan kullarna? Ja, man kan gå så att man ser havet. Så det är typ havsutsikt enligt vissa mäklarannonser. Du ser havet om du ställer dig på taket och hoppar några gånger. Man får blåsten från havet i alla fall. Det är en positiv grej. Jättebra för hyn har jag hört med saltvatten. Ja, och så finns det en framtidsindustri. En gruva som garanterar att ge guld. Woho, för guld i Sverige har ju alltid varit en bra grej. Ja, så att dit åker vi. Ja, men varför åker vi dit? Jo, för vi följer Anna-Maria Olsdotter. Olsdotter. Ja, Olas barn som då vill bli lärare för att kunna bidra med någonting till mänskligheten. Ja, just det. Alltså, förlåt, jag glömmer bort Ola för han är så otroligt anonym i sagan. Ja, hans fru är inte heller särskilt framträdande. Nej, och det är lite ovant att vi har sådana anonyma karaktärer tycker jag. Ja, jag vill ju påpeka här i början av boken också att det är verkligen så här superhögtravande. Det är precis som Vargtimmen. Nu ska vi försöka liksom använda bokens titel. Mm. Det finns några såna titlar i Isfolket där den verkligen, eller där Margit verkligen drar på det här att djupt i jorden och det händer vid Vargtimmen och några till som kommer lite längre fram. Jag måste säga att kopplingen till djupt i jorden var något starkare än den till Vargtimmen. Ja, definitivt. Här funkar det ju, för här är djupt i jorden mer än, det är ju både en bokstavlig grej och en metafor för människors känslor. Bra sagt! Mm. Ibland kommer jag på saker. Inte illa. Nej, men då ska vi se här, vi börjar med boken då. Det gör vi. Ja, och det är ju lite mysigt släktchat här i början med vem Anna-Maria är och att hon är en snäll och trevlig människa och vi får ha en konfirmationsfest också. Ja, den här mystiska tillbakablicken i boken. Mm. Den klassiska, vad har hänt sedan sist? Men det funkar hyfsat bra tycker jag. Ja, ingen är drabbad för det var ju den där döda. Mm, Gunillas ofödda barn. Ja, så det är nästa generation som blir jobbig, förstår jag. Precis. Och jag tycker att de knyter ihop hela återblicken snyggt i och med att det är ändå knutet till, kring en fest och de får prata allting mycket. Men jag hade glömt i den här boken att det är här den svenska grenen skiter i isfolknamnet. Ja, de struntar i att hjälpa Heike och nu struntar de i isfolknamnet. Jag ska bli norsk medborgare. Det här är en skandal för Sverige. Men Heike är inte långsint. Nej. Det borde han vara. Jag hade varit rätt grinig fortfarande. Men vi följer Anna-Maria då i hennes livskall för att mamma har tagit livet av sig och pappa dog i kriget. Mm-mm. För det var ingen vettig idé att följa Oxenstiernas. Nej, det har aldrig varit någon bra idé att följa dem. Så, ja. Mm. Och hon är ensam och vet inte riktigt vad hon ska göra. Och hon är väldigt rik dock. Ja, väldigt rik är hon inte, men hon har väl det där arvet från Ingela som kommer. Och så har hon Skene som också tillhör Ingela. Så att än är hon ingen rik. Mm. Men hon har liksom hyfsat med pengar och en bra utbildning. Och vill ju göra någonting med den här. Även fast hela släkten, till och med den svenska grenen, säger kom och bo här. Men hon tänker inte snylta på någon. Hon tänker göra någonting gott. Mm. Ja, hon är så... Hon hade kunnat bli en sån här äckligt idealisk karaktär om hon inte var så väldigt, jag vet inte riktigt, snäll. Ja, och jag tror ju att det här är en realistisk strävan. Jag tror alla människor strävar efter mål och mening och en känsla av sammanhang i livet. Att bara vara en rik person som inte behöver göra någonting och bli försörjd av andra, det gör ju ingen glad. Nej, det gör ju inte det. Jag tycker det balanseras och visas väldigt fint här i hur Anna-Maria tänker och tycker. Ja, faktiskt. Och det tror jag är en lektion som vi kan ta med oss. Mm. Bra, Margit. Väldigt bra. Och då får vi ändå komma ihåg att Anna-Maria inte är en på något sätt så här spektakulär person. Hon
Men hon är, det är ett av de finare porträtten Margit har skrivit så här långt i sagan, tycker jag. Ja, jag tycker hon känns som en... Hon liknar inte någon som har varit med tidigare. Hon är ändå av isfolket och man kommer ju Anna Maria nära i den här boken. Väldigt nära. Och jag tror att jag fick lite paralleller till både Irja och till Hilde. Men det var bara för att alla tre är väldigt snälla personer av stora hjärtat. Men skillnaden är Anna Maria, hon vill ju hjälpa folk oavsett vad som än sker. Hon vill ju verkligen, hon vill hjälpa ytterligens befolkning. Hon vill hjälpa alla hon märker. Och sen att hon lyckas träffa en man någonstans, det var lite bara så här, det bara hände. Jag tycker hon är väldigt rådig också och löser sina egna problem om hon kan. Ja, och hon är så ung. Boken känns ju lite fristående. Ja. Men det förbinds ju ganska bra med Heike. Det här är ju första gången Heike får agera som vi har varit rädda för. Att han är den här räddande personen som kommer. Mm. Och jag får väl säga att det var inte så illa som jag trodde. Nej, det var verkligen inte det. Jag har nog gjort mig skyldig till att hoppa över den här boken några gånger. Men nu var jag väldigt imponerad. Jag tycker skildringen av Ytterheden och miljön är väldigt speciell och riktigt välskrivet. Man känner riktigt den här eländiga byn och hur alla har det jättejobbigt. Ja, det är liksom, det är otroligt, det är skvaller, det är den här otroliga fattigdomen som beskrivs så bra. Just den här, jag tror det är Anna Maria får ett par hemstickade vantar av någon. Och verkligen så här att hon vet hur mycket det här kostar familjen. Och jag, då kände jag bara, herregud, sticka ett par vantar är väl inte så mycket. Sen bara, oj shit vad de måste vara fattiga. Om man det, sticka ett par vantar gör att hela ekonomin krackelerar. Och så är allting uppbundet runt en bluff som ingen fattar utom Kål. Mhm, för Kål är lite smartare än alla andra. Ja, men nu hoppar vi händelserna lite i förväg. Vi vet ju att Anna Maria kommer ihåg Adrian som den här jättefina människan. Och det är ju han som är patron för hela gruvverksamheten. Precis, och så hon beskriver ju honom som en riddare på en vit häst, som en hjältefigur. Och det är väl lite så han är? Nej. Med en, alltså jag tänker en hjältefigur som du vet, som man ser på biografer. En bild av en prins, men så vänder han på honom så är en tvådimensionell och rätt tråkig. Ja, han är ju inte jättespännande. Nej. Det är lite synd för att, som du säger, det är ju väldigt välskrivna miljöer, jättebra beskrivet ytterheden. Och man vet redan från början, eller jag känner redan från början, att Adrian är ju ett mähä. Ja, det får man ju klart för sig rätt fort. Mm. Det är lite trist. Jag vill speciellt nämna just skildringen av Ytterheden när hon kommer dit. Det tyckte jag var jättebra. Mm. Jag tycker också att det var väldigt bra att Kål blir så omtalad innan, att han bara hörs på andra sidan väggen och alla pratar om honom innan han dyker upp. Ja, jag tycker det är väldigt, väldigt snyggt och att han byggs upp på ett visst sätt och man har en bild av honom och han kommer ju inte in förrän på sidan 70-75 någonting sånt där. Ja, det är långt in i boken. Ja, men då känner man honom redan så det känns inte konstigt. Nej, bra plantering. Mm, mycket bra. Och sen så är det väldigt effektfullt att när han väl kommer in så är han ju inte alls som man tror att han är. Nej, verkligen inte. Man har liksom fått göra den här resan tillsammans med Anna Maria. Just att man har hört att han är en bus i ett rårsen. Och så får man tillsammans med henne möta den här nya sidan och bli lika tagen av honom som hon blir. Ja, det är verkligen så här, visa, inte berätta. Utan vi får uppleva det med Anna Maria. Det är det jag tror gör det så bra. Jag är riktigt imponerad. Ja, det här, jag tror det hade blivit en helt annan sak om vi hade fått ta något kapitel ur cool synvinkel innan de träffades. För då hade det varit verkligen, det hade förstört hela kemin som de har mellan sig. Ja, och Margit har gjort sånt förut så att jag är glad att hon inte gjorde det här. Ja, det jag tror det är kanske det som gör den här boken så bra för mig. Att den är ny på så många sätt. Ja, jag blev verkligt, verkligt engagerad när jag satt och läste den här. Bland en massa kids på tåget åkte snälltåg från Linköping. Oj, herregud. Och snälltåg betyder tydligen att det är ett riktigt gammalt uselt tåg där man sitter jättenärvarande. Långsamt och skakar och... Ja. Och det är tur att det inte är något pinsamt omslag på den här ändå. Ja, det kändes pinsamt nog att sitta och läsa den där. Det var en massa typ tonårskillar bredvid mig.
Okej, det är helt söt, sliskigt, romantiskt omslag. Mm. Vad finns det mer för intressanta människor i Ytterheden då? Klara skulle jag säga. Ja. Mm. Klara Andersdotter då, som Anna Maria får bo hos när hon väl kommer dit med sin väska fylld med skolböcker, sina kläder och sin burk med hallonsylt. Varför har man med sig en burk med hallonsylt? Ja, det undrar också. Det förtog lite intrycket av en praktisk och logisk människa. Men hon kanske var väldigt förtjust i hallonsylt, men den kommer aldrig tillbaka, eller? Nej. Hon har ju nytta av burken. Jo, hon serverar den någon gång. Ja, det någon just det. Det är någon gång hon pratar om sylt sen. Mm, genom fika. Men jag hade ju tagit med mig typ ett stort stycke rökt skinka som hade räckt lite längre. Ja. Sådär. Men Klara, den här Klara Andersson, den här rådiga kvinnan som då Anna Maria bor hos, som har barn, vars man har slagit henne och som sedan flytt då med, ska vi säga, Klaras bror Klampens fru. Ja. Och hon är inte så väldigt utvecklad, Klara, men jag tycker om henne för hennes, så här, hon symboliserar liksom allt det här karga, tuffa som finns i Ytterheden. Ja, att hon är lite ovänlig i början för att allting är så eländigt där, men sen mjuknar hon upp och blir riktigt trevlig. Precis, och så här, ja men så här, hitta sin sociala tunga och allt sånt där. Och så ja. Klampens lilla historia med dottern då, som man vill ha tillbaka. Det tycker jag var jättefint. Ja, verkligen. Ja, verkligen, verkligen fint. Sen har vi ju Nilsson. Blä! Ja, och Nilsson känns ju verkligen som en Margitskurk. Så jag trodde han var ansvarig för allting och blev väldigt förvånad när han blev mördad. Precis, för att han kändes ju från början, kände att han är som en typisk skurk, men inte säker på vilken nivå han skulle vara på. Han presenteras som en förvuxen kerub med svarta kontorskläder och vita långa armskydd med en servil röst. Det skriker ju Margitskurk. Det skriker Margitskurk. Och han beskrivs också att han är sötsaksberoende. Och på något ställe sägs att han är som en kyrkängel också. En märklig beskrivning. Ja, och jag tror att det ska symbolisera att han är lite tjock. Ja, lite fatshaming igen nästan. Ja, den gamla godingen alltså. Men är det inte lite grann som han... Åh, bakom fasaden, kusinen där. Ja, inte riktigt lika illa, men väldigt mycket hans stil. Det är han man tänker på. Mm. Och Nilsson är ju lite mer... Han är lite mer sliskig med allt sitt skvall, sitt sätt att utpressa folk på... Tigga till sig favör, pressa folk på pengar för att han ska hålla tyst. Han är ju riktigt obehaglig. Ja, och han verkar agera helt själv. Lite som han själv vill. Först tänkte man att han kanske var styrd av Adrian. Adrian var riktiga skurken, men Adrian kan inte styra någon. Adrian, man märker ju väldigt snabbt att Adrian inte har någon egen agenda alls. Nej, och sen har vi alla de här gruvarbetarna som jag tyckte var ganska sympatiska till slut också. De är lite dumma i början. Ja. Så här, ja men nu kommer det en ung skolfröken hit. Häng, nu ska vi hångla med. Och allting blir lite så här krångligt. Men så får de en tillsägelse. Och sen när de känner Anna Maria, sen blir de snälla. Ja, så börjar de uppträda och spela på fredagar. Ja, det var riktigt mycket bra bikaraktär i den här boken. Ja. Åh, jag kom på Smeden. Smedens familj. Ja. Mm. Den smeden med lungsjuk och barnen och den här... Åh, som inte ytterligare var misär nog liksom. Ja, och så alla barnen i skolklassen. Bengt, Edvard och Egon. Och... Ja, och Anna och... Ja, det är mycket sympatiska små karaktärer här. Så att man känner också... Där får man också... De får man lära känna med Anna-Maria och man engagerar sig och... Ja, för att vara en bibok, som du det ju är, så tycker jag att den var väldigt engagerande. Mm. Jag kan liksom överse med att vi har Nilsson som är en schablonskurk, Adrian som är en schablon. Det här kanske är rätta mannen för vår hjältinna, men det är han ju absolut inte. För att alla sidokaraktärerna är jättebra. Ja, verkligen. Mm. Och sen att de riktiga skurkarna är Adrians... systrar hade man kanske kunnat ana, men det är ändå lite oväntat. Jag trodde inte Nilsson skulle bli mördad. Nej, det trodde inte jag heller. Jag tänkte att de var två stycken
poler som hade var sin agenda. Så jag hade inte koll på att de skulle liksom stöta ihop alls. Nej. Har vi något mer att tillägga? Vi har ganska mycket mer att tillägga innan Heike får dyka upp. Ja, nu ska vi se här. Anna-Maria är där. Hon har sin första lektion i skolsalen. Och det är ju verkligen misären, den här liksom kaminen som inte fungerar fast den är ändå byggd. De grovt tillyxade bänkarna som barnen sitter på i sina så här finkläder som är jättetunna och allting är misär. Men det är så fint att hon ändå är så... Och hon är ändå så här... Anna-Maria vill ju göra någonting bra här. Hon vill ju verkligen vara lärarinna. Och det blir så bra för att vi har hennes driv mot det här. Samtidigt som hon ändå har det här skuldbelägger sig så otroligt mycket för mammans död. Ja, och det gör ju henne kanske lite mer mänsklig och nyanserad också. Att hon inte bara är... Hon riskerar ju att vara perfekt annars. Ja, och vara den här unga idealisten som kommer till ett samhälle och räddar det. Nu så blir hon inte det för hon är som... Hon har så mycket bagage. Ja, det har hon. Och... Det känns också som Cole framstår som en hjälte lite i bakgrunden som man ligger bakom att det kommer lärare och man märker att han bryr sig om familjerna. Och... Bryr sig om att arbetena ska vara, ha bra löner och sådär. Det är ju väldigt mycket kängor Margit ger här över till de rika som utnyttjar de fattiga. Ja, väldigt socialistisk bok. Oh ja, jättesocialistisk. Men jag gillar det på något sätt, särskilt när det är gruvarbetare. Sådär. Ja, och sen finns det ju snälla kapitalister också som Vinga. Precis, som är fantastisk. Åh, jag tycker om Vinga fortfarande. Ja, och Anna-Maria förstås också. Ja, Anna-Maria. Men jag tänkte prata lite om Anna-Maria bara. Ja. För att det jag tänkte på när jag läste boken var att Anna-Maria lider av ett sådant skarpt duktig flickasyndrom i kombination med sitt allt skuldbeläggande på sig själv. Mm. Riktigt så. Mm. Och hon vill ju verkligen så här. Hon ska klara av allt. Lösa allas problem. Lösa världens problem. Och samt som hon verkligen klandrar sig själv så hårt för att mamman tog livet av sig. Och det var ett tag sedan jag läste den här nu. I vanlig ordning. Innan jag läste den nu. Och jag minns att jag kunde på något sätt relatera till den här så väldigt skarpt. Men jag kunde inte sätta finger på vad. Och nu när jag är äldre. Så tror jag att, att just duktig flicka-syndromet som lyfts fram här så väldigt tydligt är någonting som väldigt många läsare nog kan faktiskt känna igen sig. Ja, det tror jag på. Mm. Så här, just den här känslan av att man måste klara av allting för annars så har man misslyckats och världen kommer gå under. Ja, hon tar ju verkligen på sig allas problem. Hon ska leta efter klampens dotter och hon ska göra allt. Ja, och det här julspelet, hon bekostar det själv och hon ser till att det blir sociala, eller så här, ofrivilligt ser till att det blir sociala sammankomster mellan kvinnorna och hon löser lite hipp som hatt den här otrohetssituationen mellan Sever och hans fru. Ja, det tyckte jag var fint. Ja, för det var så klockrent. Jag var rädd att julspelet skulle bli fjantigt, men här ser man Margits styrka som författare verkligen. Man blir ju jätteengagerad och jätteglad för allting som går bra. Ja, men ändå det byggs upp som att allting kommer gå åt helvete så här. Ingenting kommer funka, barnen är jättestela, kläderna är inte klara. Det byggs ju upp som att det verkligen kommer gå på röven och att ingen kommer komma, men så snyggt så att man inte blir överraskad när det faktiskt väl går bra. Ja, vid det laget vill man ju så mycket att det ska gå bra så att man kan leva med att det går bra. Faktiskt, ja. Ja, ska vi prata om Heike då? Ja, nu pratar vi om Heike. Ja, vandraren står och sänder information till Heike där att nu händer det någonting. Nu måste du göra någonting. Väldigt luddigt. Väldigt luddigt. Jag tycker han kunde vara lite mer i klartext här. Ja, han skulle till exempel kunna, om man nu har kontakt med förfäderna, berätta någonting för dem så kunde de berätta det i klartext. Men det är jätteluddigt. Ja, det är verkligen, verkligen jätteluddigt. Och det känns som det brister eftersom Heike är faktiskt den av de drabbade som har bäst kontakt med förfäderna. Ja, man får förutsätta att förfäderna inte har någon koll heller. Nej. Att det bara är vandraren som har koll och de kan inte kommunicera med honom. Så måste det vara. Annars är det här bara jättefånigt.
Ja, och då är det bara åk till Sverige och leta efter isfolksättlingar. Eftersom Anna-Maria har skrivit så blir hon givetvis det första valet. Precis. Och det blir så naturligt för att de åker dit i och med att ja, hon har skrivit. Och, alltså, det vävs in på ett snyggt sätt, snyggare än vad jag minns det. Ja, mycket snyggare än vad minns det. Och man gillar ju Heike och Vinga efter Våroffer. Mm-hmm. Och de är lite äldre, men de är samma personer och båda får komma till sin rätt. Ja, jag gillar när Vinga mitt i natten bara, vi åker nu, var är mina kläder? Och Heike bara, vi kan alltså vänta till morgonen. Det går alltså, vi kan nog vänta till morgonen. De är samma karaktärer vi älskar. Ja, och någonting som slog mig när jag läste boken var att de används ju extremt sparsamt. Aha. De är ju bara där, Heike räddar lungsjuka barnen. Mm. Och de ger styrka i någon slags coachroll till Anna-Maria. Och Vinga har ju det mötet med familjen Brandt, men de gör inte jättemycket. De löser inte alla problem. De är mer bara där som en slags buffert på något sätt. Ja, nästan där för att påminna oss att det här är en bok i Isfolket. Men lite så, lite grann som när... Ja, men som i Spöksåld när Cecile och Alexander dök upp och var så här, kom ihåg att det är en Isfolket-bok. Ja, fast här var det betydligt bättre invävt tycker jag. Mycket bättre invävt. Och jag får säga att jag fick ju gåshud. När Tengelen onde, där korta sekund Tengelen onde. Ja. Då var det bara så här, då kände jag verkligen bara, jag skiter i om det här är en mellanbok. Sagan har aldrig varit så här nära som den är nu. Skönt. Det var trevligt. Ja, som sagt, nu har jag lite mer hopp om resten av böckerna som Heike och Vinga kanske dyker upp i. Att det kan inte vara så illa som jag minns det, för det här var jättesnyggt. Det slog mig också att boken var väldigt städad. Okay. Det fanns ju verkligen inget sex i den som var beskrivet överhuvudtaget. Det var fult när Lisen låg med, vet han? Sixten. Mm. Och det var fint när Anna-Maria Kohl hade gjort det, men man fick inte reda på någonting. Det var väldigt städat. Väldigt städat. Men det passar ju liksom för den uppbyggnaden. För det här är en bok som bygger mycket på... mycket hetta, mycket subtila signaler, mycket så här trevande blickar och sådär. Så det funkar. Jag tror det hade liksom hela stämningen hade bara sett så dött ifall vi fått en sexscen någonstans. Ja, den var ju beskriven, men den var beskriven på ett väldigt annorlunda sätt. Ja, jag tänker på det. Jag kände inte av den här... Alltså hela boken är ju väldigt mycket ur Anna-Marias perspektiv. Ja. Utom några gånger när Vinga gör lite saker, men den är väldigt, nu blir det en dålig ordvits, den är väldigt jordnär den här boken. Oh. Nej, men så att vi, det här allsmäktiga författarsperspektivet är inte så närvarande här. Nej, och när det blir spännande, när man är ute på heden, när den där yxmördaren som bara är Nilssons påhitt tydligen. Dumma Nilsson. Och sen knivattacken och hela trippen ner i gruvan, det är ju... Det är spännande. Det är ju varulvsstämningen igen. Ja, det är det. Väldigt mycket. Åh, usch, gruva. Ja, det ska komma till gruvan. Men Anna-Maria håller på att bli mördad. Ja, just det. Mm. För hon har ju varit där och hon har börjat reda upp saker. De har kommit hem, de ska ha ett julspel. Och hon har träffat Cool som verkar vara en hyfsad snubbe. Inte alls så här, okej, han är rå och lite så här vulgär, men ändå hyfsat bra. Han är ju väldigt rå. Ja, men inte så rå som hon trodde, inte på det sättet hon trodde han skulle vara. Nej, han är väl typiskt den här bad boyen som liksom har en gnutta godhet och så här. Här kan jag göra något bra av, tycker Anna-Maria. Ja, jag är lite så här, jag tänkte på det, just det här med bad boy. Jag vill inte klassa honom som en bad boy riktigt, för att jag känner som han blivit uppbyggd som en sån bad boy. Det enda som är som folk tycker att han är en busig, att han är jättejobbig att ha att göra med, tycker de som är i överordnad ställning, för han kräver anständiga löner för sina arbetare och kräver typ rättvisa. Ja, han är ju verkligen en goda socialisten. Precis. Så jag vill inte kalla honom en bad boy nästan. Jag vill kalla honom en bad socialist token guy. Ja, men han har ju någonting väldigt charmigt över sig. Ja.
särskilt i kontrast till Adrian och Nilsson som bara är konstiga. Värdelösa. Jag blev av någon anledning jättegripen. Nu är jag nästan riskerar att spoila någonting, men jag måste lämna här ändå. När Cole och Anna-Maria fick ihop det. För att jag trodde det skulle finnas någon liten plantering där. Men det gjorde det inte. Nej, ingenting alls. Det är nu de får barn, tänkte jag. Nej, det är inte alls det. Det är bara jättefint. För de kanske aldrig får några barn. Nej, det tror jag inte. Eller så jo, de får barn. Ja. Och det ska vi prata om mycket. Oh ja, det ska vi göra. Väldigt mycket. Men nu ska vi se här. Just det, vi skulle försöka mörda Anna-Maria. Förlåt, ja, jag precis. Bara hoppar vilt. Ingen bara, det jag gör med. Men de har träffat Cole, allting går bra. De har haft den här första sammankomsten med kvinnorna. Och det vill jag dröja lite grann, för det är väldigt fint tycker jag. Ja, det var någon slags kvinnlig gemenskap som jag alltid har undrat över där med bakande och... Det känns som att man har sett det här utan att någonsin förstå det. Ja, och jag är ju så dålig på att... Eller jag är en dålig person att fråga om det. För jag umgås ju inte jättemycket med kvinnor. Och har aldrig gjort det. Och jag kan inte baka. Men jag förstår ju ändå den här grejen av att... Ett litet samhälle där man inte har så mycket kontakt. Att man faktiskt... Bli en del av en gemenskap. Och det förstår jag för att jag relaterar till mina egna tonår. När man så här kom in i en ny klass. Och efter ett tag. Och man satt du vet, på olika bänkar. Och var så här jätteåk. Och efter ett tag, typ några veckor. Så började man så här kunna connecta. Och sen så kom den första kanske. Ja, jag ska fira min födelsedag. Och alla tjejerna i klassen är bjudna. Och så fick man komma dit. Och så blev det väldigt trevligt. Mm. Det är ju det är en väldigt långdragen parallell. Men... Nej, för först förstod jag inte alls. Jag bara, men alltså kvinnorna kunde ju bara pratat med varandra så hade det varit löst. Ja, de behövde verkligen en samfällighet, en förening av slag. Ja, men lite så. För att när jag tänkte på det, bara, fast det är inte så att man går över och pratar med grannen bara så där. Det krävs just att man sätter sig ner och pratar med dem vid ett tillfälle som inte är i anknytning till hem och hus och jobbigheter. Ja, just det. Och Ytterheden är ju bara fullt av elände och problem. Ja. Så det har inte hänt tidigare. Nej, precis. De har inte haft en neutral mark att prata på. Så det tycker jag är väldigt fint när jag sitter och planerar att de så här, vi kanske kan baka någonting till julfesten och Anna-Maria bara, jag betalar. Och alla säger, ja men då kanske jag kan få baka det här brödet med lite äkta vetemjöl. Och man bara, åh gud, jag liv är så misär. Ja, jag kanske kan få göra den där knäcken som mamma gjorde när jag var liten. Ja, man bara så här, åh, jättemisär. Och sen så ja, så det är julkrubba och luldags. Och sen blir Anna-Maria överfallen och nästan mördad. Ja. Och det är ett rätt brutalt mordförsök. Jag hade glömt hur... Jag hade för mig att hon typ fick ett slag i huvudet. Men det här var ju kniv och sten i ryggen och vildjakt och sönderskurna kläder. Ja, det var verkligen ett uruselt genomfört knivmord. Ja, sämst. Om du ska köra kniven någon, varför kör du in den i någons hand? Ja, det verkar ju som att Lisen var det då, eller var det Kerstin? Vad hette hon? Det är någon av dem. Ja, att den personen inte hade jättemycket erfarenhet. Nej. Av kniv och folk. För Anna-Maria kom ju väldigt lindrigt undan. Väldigt lindrigt undan. Och igen, om du ska köra kniven i någon, varför kör du den i handen? Jag menar, kroppen det kändes är mer stor. Som en olycka. Det är vanligt vid knivöverfall att man får värjningsskador på händerna. Eller någonting sånt som hände. Det är sant. Det tänkte jag faktiskt inte på. Då gör det helt plötsligt mycket mer sens för mig. Och så väldigt tjocka kläder som blev uppslitsade men aldrig riktigt genomträngda. Mm. Tänk alltså så här, många lager ylle, underkläder, korsett. Ja, kläder. Det är vinter också, det är december. Gud. Ja, då måste de helt ha gett upp den där giftermålsplanen om de väl bestämmer sig att försöka ha ihjäl henne. Ja, jag förstår inte riktigt det. Eller så bara tyckte de att vi kanske kan... Men det var inte det efter han hade skrivit på det här kontraktet. Så... Jo, precis. Så att det var väl planen då. Att om hon är död så kan hon inte klaga. Nej, precis. Och då kan hon få det här lånet och de kan ljuga och säga att hon har lovat att gifta sig med Adrian. Då tillfaller ju egendomarna honom och så blir allting bra. Och Adrian verkar ju inte... riktigt var insatt i det här. Han är inte utan skuld, men... Nej, men han verkar inte ha koll på att någonting har hänt. Han verkar mer vara så här att
han försöker leka direktör, men det går inte bra. Och så vägrar han se att det inte går bra. Ja, samma sak. Han försöker förföra Anna-Maria och vägrar se att det inte går bra. Utan han verkar ju tro på att de ska gifta sig. Ja. Alldeles för länge. Och jag förstår liksom inte vart han får den illusionen om alls. Nej, men det kan jag tänka mig att folk missuppfattar sånt. Ja, Anna, men jag kan ju inte säga nej. Men hon försöker ju, men... Adrian känns ju helt enkelt jättemisslyckad i allting han företar sig. Ja, han lyckas inte med någonting alls. Han är dålig chef, han är dålig. Han är dålig på allt. Är han mer eller mindre skyldig i det här sammanhanget än sin mamma? Jag skulle säga att han är mindre skyldig på ett sätt. För hans mamma kände ju till saker. Och det gjorde inte Adrian. Så hon känner till knivöverfallet? Ja. Ja. Men han är mer skyldig eftersom han har genom sitt inkompetenta ledarskap av gruvan så att alla arbeten är djupast i misär. Och vi får aldrig veta vad följderna blir, eller hur? Vi har en till ordentlig fjärdingsman, en till polis av bra karaktär här. Precis. Så nej, det står ju bara att de, när de blir tagna då så, nej. Så är det så att huset på kullen står tomt, så att jag utgår för att de kanske fick fängelse. Kanske inte avrätt. Fast de mördar ändå Nilsson. De kanske blev avrättade ändå. Ja, det tycker jag att man borde få reda på faktiskt. Vad följden blir från. För vi får följa alla andra vad som händer efteråt. Ja, precis. Alltså, Sörensen blev ju avrättad. Och det var ju... Det känns som att det borde varit att de blev avrättade här också. Jo, men jag menade alla i byn får man ju reda på vad som hände med dem. Väldigt ja, det tänker noggrant. Så, men inte familjen Brandt. Nej. Det kanske var så att Margit också tyckte att de var som schablonkaraktärer. Så. Ja, men de kändes ändå inte så schablon. Vi har inte sett, ja det har vi i och för sig, mördande kvinnor. Men inte så här företagsamma. Nej, närmast, nej. Ja, det var väl hon som försökte lönnmörda. Vi har sett Ella. Jessica, ja, ja just det. Och sen har vi sett, just en det, Vemund Tarks mamma. Just det. Men hon var mer manipulativ och inte mördande. Nej, de var väldigt fysiska. Mm, väldigt så här, nu tar vi saken i egna händer. Men det är de jag kommer... Jo, just det, i Gargdockan så har vi ju Ingrids fästmans kusin. Som slår ihjäl Ingrids fästman. Men det är, hon är med så kort så jag räknar inte henne riktigt. Nej. Mm. Nej, men jag tyckte de fungerade som skurkar. Och jag listade inte ut sammanhanget förrän mot slutet. Nej, samma här. Jag blev väldigt chockad när Nilsson plötsligt hittades död. Ja, och sen ja, de lungsjuka barnen blir räddade av Heike. Det var ju fint. Mm. Men nu hoppar vi igen. Ja. Vi får backa. Anna-Maria mordförsök. Hon har jättemycket ångest för att ingenting kommer bli klart. Men då går hela ytterreden in och styr upp julspelet. Woho! Woo! Allting blir jättebra. Och sen har ju det här fina, fina julspelet. Ja, det var ju jättefint faktiskt. Ja, och just att alla dyker upp och de kommer från grannsocknen och allting är jättefint och allting faktiskt funkar. Ja, man kan ju förstå att alla dyker upp eftersom det verkar ju verkligen inte hända någonting i det här samhället. Nej, det verkar vara så här, jag menar inte ens typ, de har inte ens en kyrkogudstjänst att gå till på söndagar. Det är ju illa. Det är jätteilla. Men här nu kommer ju Heike och Vinga hit. Ja. Och det är lite fascinerande för jag glömmer alltid vilket intryck de gör på folk när de dyker upp. Ja, men det var ju roligt att man fick se det lite utifrån. Mm. Sådär, och att det är fint att se dem igen och att de är trevliga och bra. Och Vinga fortfarande är riktigt härlig. Ja, hur gamla är de här egentligen? Ska vi se, Anna-Maria är född år... Anna-Maria är 19 nu. Ja, det är 1815. Mm. Så om Heike är född 1774. Han är 41. Ja, och Vinga är drygt 38. Ja, men inte så gamla. Nej. Nej, alltså det är fint. Ja, det är jättefint. Och som sagt, de används rätt sparsamt. Mm. Det är verkligen bara igenkännandet. Och så ger de lite självförtroende till Anna-Maria. Ja, och de liksom den här, vi får den här isfolket-känslan. Och sen sätts ju Heike på lungsjuka barn. Ja, och så var jag ju rädd för att Kål skulle bli lite värdelös då som hjälpreda. Och han är ändå bra
i sammanhanget. Och trots det känns det ändå som det är Anna-Maria som löser problemen. Ja, och här tycker jag det är en väldigt snygg sak som Margit gör. För hade de inte nu varit i en gruvby så hade ju Heike gått och styrt upp det här jättemycket när gruvraset skedde. Men nu kan han inte göra det. Det är jättesmart faktiskt. Mm. För här, det går inte, så Anna-Maria måste styra upp det. Och Kohl, som är gruvförman, får behålla sin kompetens inom sitt område och vara den som styr upp saker. Och allting funkar jättebra. Det finns inga ologiska luckor någonstans här. Det är briljant. Det känns nästan som att Heikes klaustrofobi är skapad enbart för den här boken. Faktiskt lite grann så, för här blir det verkligen så här, nej, han kan inte, det går inte, det funkar inte. Jättebra, det hade jag inte ens tänkt på. Jag tänkte på det just i gruvan när jag bara så här, åh, kan inte Heike springa ner? Sen bara, och så nämns det på någon sida, bara just det, han har faktiskt jättemycket klaustrofobi. Snyggt! Mm-hmm. Heja Margit! Fantastiskt snyggt! Mm. Men alltså på tal om klaustrofobi, jag får lite klaustrofobi av att läsa om det nere i gruvan. Ja, definitivt. Jättebra skrivet. Ja, när jorden bara suckar över Anna-Maria, hon får hela taket över sig. Herregud, jag typ knycklade ihop boken med händerna. Det var så här, vad händer nu? Kommer hon dö? Och så allt i onödan, bara för en dröm om guld. Ja, och det som jag tänkte på var så här, när Adrian bara sa, titta det är guld, och Kohl bara, det är kattguld. Jag kände bara, till och med jag vet hur kattguld ser ut. Fick vi lära oss i skolan. Ja, det missar de i min utbildning. Jag hade gått på det. Jag bara, åh Adrian, jättebra, nu kör vi. Jag hade bara så här, Dan, det är kattguld. Titta, det typ går att bryta i små bitar. Åh. Mm, inte riktigt guld, tyvärr. Åh. Nästa gruva. Det är bra att gruvan blev nedlagd också. Ja. Jättebra. Ja. Och sen då på slutet så inser vi då att det var ju inte Anna-Maria. Det var inte någonting som skulle väcka att ängeln onda här i ytterheden. Nej, utan det var... Ja, det är ju som tur var inte Christer Grip heller, för han är ju försvunnen för alltid. Precis. Så det hade varit svårt att hitta honom. Jättemycket. Och vem är det? Tula! Ja, och Tula är... 15 år gammal. Ja, och det är Gunilla och Erlands dotter. Herregud. Ja, och vad har hon gjort som kan väcka Tengel den onde? Det låter ju jättekonstigt. Ja, så här, det de säger ju är att hon är ju fortfarande i Sverige. Så hon har inte rest ner till hans viloplats. Så vad kan hon ha gjort? Ja, och hur? Vi kommer ihåg att Sölve ville ju väcka Tengel den onde. Mm. Men det är väl inte Tengel Lunde, och han var ju där. Ja, och nu vill han bli väckt. Så ja. Varför blir han väckt av en flicka på 15 år och inte en av hans starkaste drabbade någonsin? Så man kan undra om det är någonting som Tula har gjort eller om det är någonting som någon har gjort med Tula. Precis. Och vad det är, oavsett vad, så vad är det som får Tengel Lunde så otroligt medveten? Ja, det får vi inte reda på förrän i nästa bok. Nej, och det är jättejobbigt för nu måste man vänta igen. Ja, visst är det jobbigt. Det är jättejobbigt. Åh, orkar inte. Ja, lite får vi väl höra om Eskil i boken också. Han är ju då 18 och får ansvaret för gårdsdriften hemma i Norge. Precis. Och det antyds väl att han är lite... Ja, vad är han? Vad säger de egentligen? Ja, vad säger de egentligen? De litar inte helt på honom. Nej, han verkar lite... Ja, vad säger de om honom egentligen? Är han liksom en bångstyrig tonåring eller är han virrig? Eller... Ja, det är ju problemet? Någonting, men de kan ju inte sätta finger på vad. För vi vet ju redan att Eskil kommer att få en egen historia också. Mm-hmm. Eftersom det har vi fått flaggat att alla tre barn i generationen kommer ha någonting med Heiko att göra. Ja. Så det får vi fundera vidare på till nästa gång. Mm-mm. Eller till nästa gång då förmodligen. Förmodligen. Om de nu ska till Tula direkt. Det känns som de ska, de inte gör sidospår. Men jag måste bara säga att Djupt i jorden kvalar in lätt för mig när mina favoritböcker fortfarande. Det är fantastiskt. Oj, ja. Jag har höjt den efter den här genomläsningen. Jag tror att jag känner igen mig i den, jag känner igen mig mycket. Och så är den så välskriven. Det gör jättemycket. Den var riktigt välskriven. Mm. En väsentlig skillnad från många av böckerna faktiskt. Mm. Så när vi väl sätter oss med att göra en topp 10-lista någon gång i slutet av nästa år så kommer nog den här kanske kvala in på den.
Ja, och för att det ska bli möjligt så måste du som lyssnare gå in på isfolket.se, klicka på forum och där gå in på omröstningar där du ska ge betyg på 1-10 till varje bok. Och det är jättemånga som har gjort, men vi vill att ännu fler ska göra det. Och när vi har gått igenom alla 47 böckerna så kommer vi att sammanställa de 10 bästa böckerna och de 5 sämsta. Precis, och det här är er chans att påverka det. Så gör det nu så att det blir rätt enligt er. Precis, och när ni ändå är på forumet så kan ni lämna kommentarer inför kommande böcker också. Vi lägger ut en frågetråd för varje bok på forumet och det är därifrån vi får de här kommentarerna som vi drar i slutet av podden. Precis. Ska vi dra dem då kanske? Ja, och jag får säga att vi har fått jättemånga svar. Oj! Ja, vi har fått... Bra. Ja, vi har, det här var, jag var imponerad. Mycket svar på den här boken. Trevligt. Och vi ställde ju de vanliga frågorna. Vad tycker du om boken? Vilket är bokens bästa ögonblick? Och vilken är din favoritkaraktär? Och varför? Och första svaret kommer från mamma Tova som skriver: visst är det en gullig och ganska klyschig myshistoria med en isad flicka som kommer till ett gudsfjärt ställe och agerar räddande ängel och vinner respekt, uppskattning och kärlek. Som uppväxt för att föraktas alltså. Men boken är charmerande. Den får dig både att skratta och engagera sig och den vackraste av alla kärlekar hittills. Oj! Oj, ja gud ja. Och mamma Tova skriver vidare: lilla huset på prärien, isfolket style. Och den får jag ju hålla med om faktiskt. Jag har inte sett lilla huset på prärien, men nu kommer jag att tro att det är som djupt i jorden. Ja, det är den faktiskt. Se inte serien, läs böckerna. De är faktiskt hyfsat bra. Vidare skriver mamma Tova: extra krydd av att Tänglen Onde börjar vakna till liv och plötsligt får hela isfolkssagan ytterligare en dimension. Den lilla lurken lever faktiskt och kommer komma fram snart. Det är läskigt att konkretisera hot som förr bara var en legend. Bästa ögonblick. När folk strömmar in i salen för att få se julspelet. Alla från byn, gruvarbetarna som tagit ledigt, till och med folk från grannsocknen. Mitt hjärta sväller av lycka och ögonen tåras. Underbar scen. Favoritkaraktär. Jag gillar Anna-Maria trots att jag inte riktigt identifierar mig med henne alls. Kanske just därför. Min förtjusning i Heike tar lite paus. Jag faller nu handlöst för cool Simon. Haha. Övriga synpunkter. Om Sevets hustru. Och jag läser ur boken: antagligen var hon lätt att förföra, men med ett offer för mäns begär en födslampa. Mamma Tova säger: what? Ja. Det är lite konstigt, ja. Vad har du att säga om det? Det är en konstig formulering. Och jag har... jag vet inte riktigt. Det känns så väldigt, det känns som en slags förklaring på att hon är lätt att ligga med. Och det får hon, alltså vill hon ligga med folk får hon göra det. Och kanske inte just på den här tiden, för det har varit en hor att göra det. Men det känns som en slags förklaring, att någon konstig förklaring jag inte riktigt får rätsida på. Nej, och vi får ju reda på att det inte är så heller senare. Att hon har ju verkligen blivit utnyttjad av Adrian. Precis, som hon inte vågat säga nej till för att de skulle bli vräkta från huset. Så det är inte så mycket att... Fast det kanske är en grej här som Margit, att hon bygger upp det för att det sen ska bli ett avsänd när det väl händer. Bam! Hon var inte alls en slamp, utan hon var faktiskt utnyttjad. Och det var ju bland det mest företagsamma Adrian hade gjort. Ja, liggande. Hon skulle bara sagt till honom så här: nej. Och då hade han tyckt: oj då. Förlåt, jag går hem till mina, till mina syster och min mamma. Jag är inte värd mer. Bara styr honom. Ja. Ja. Nästa synpunkt kommer från Villemo Spinnare som har 4 poster på forumet, som alltså är ny medlem på forumet som har kommit från podden, hoppas jag. Så välkommen Villemo Spinnare. Ja. Hon säger: hej, jag har inte kommenterat så mycket tidigare. Mest för alltid tänkt att jag ska lyssna om ljudboken innan jag kommenterar, men det hinner jag aldrig innan det är för sent. Vi har lyssnat på alla avsnitt av podden, det tackar vi för. Tack. Det är så himla härligt att få återuppleva böckerna genom er. Vad tycker du om boken? Jag tycker att vi får följa en ny gren av isfolket. Ingela fick ju inte lära känna så mycket. I och för sig hade alla helst fått följa Heiko och Vinga ännu mer. Vilket är bokens bästa ögonblick? Nu är det ett tag sedan jag lyssnade på boken så jag minns inte alla detaljer. Men jag tycker om när Kål börjar mjukna och visar att Anna-Maria är ganska okej ändå. Vilken är din favoritkaraktär och varför? Kål, för att han är lite komplex och hans karaktär utvecklar sig. När jag minns boken så tänker jag mig Kål som en vallonättling. Jag vet inte om det sägs rakt ut i boken. Jo, det sades ju flera gånger. Japp. Men så skulle det kunna vara. Det är ju lite häftigt. Jag är själv uppvuxen i en vallonbygd. Oh, coolt. Ja, och nästa svar kommer från Hildemo. Som också är en ny användare med 4 poster. Välkommen Hildemo. Stort välkommen.
Och så skriver Hildemo skriver: jag brukar inte gilla mellanböckerna utan drabbade huvudrollen, men denna var förvånansvärt lätt att läsa och underhållande rakt igenom. Men Stolthet och fördomskopier är ju aldrig fel liksom. Bokens bästa ögonblick. Det är ju skitläskigt när de hittar liket under huset, vilket nog hör till det mest minnesvärda. Eller när gruvan rasar in. Hugga. Men annars är det nog när alla samlas för barnens föreställning. Det är fint. Favoritkaraktär. Vinga. Hon är min favorit i varje bok hon är med i. Jag identifierar mig starkt med henne. Ja, och nästa kommer från Svartvatten som också är en ny användare med två poster. Okay. Välkommen Svartvatten. Skarpt välkommen. Och hen säger: först och främst, tack för att ni gör den här podden. Jag hoppas att fler hittar dit. Jag har följt er på Facebook ett par månader, men har inte haft tid att lyssna förrän nyligen. Läste böckerna första gången i vintras, våras, så ska komma ihåg så gott jag kan. Oj. Och en ny isfolksläsare också. Hurra, heja! Så vad tycker Svartvatten om boken? Jo, hon säger, eller han säger, jag tror, jag ska inte gissa. I början var jag lite skeptisk till storyn. Jag ville ha mer av huvudstoryn så att säga, men den blev bättre och bättre. Som de flesta mellanböcker hade den nästan kunnat vara fristående. Fin kärlekshistoria som verkligen fick med mig i känslovarven. Kände verkligen med karaktärerna och levde mig in. Vilket är bokens bästa ögonblick? Ett av de ögonblick jag minns mest är när Kål följt Anna-Maria hem. De står på trappan och han kysser hennes händer. Det var ett så fint ögonblick att jag skrev ner det. Meningen var att jag skulle rita den scenen, men det har inte blivit gjort än. Och det vill vi se. Jättegärna. Vi har ett forum du kan posta bilder, så gör det Svartvatten. Vi vill jättegärna se den bilden. Funkar på Facebook också. Vi finns på Facebook som Sagan om Isfolket-podden. Vilken är din favoritkaraktär och varför? Svartvatten svarar: Kål! Följ för honom som om jag vore Anna-Maria själv. Föreställde mig honom som riktigt snygging också, vilket aldrig är fel. Nu ska jag fortsätta lyssna ikapp på era poddar. Jag längtar också till bok 29. Helt sjukt, jag längtar också till bok 29. Ja, herregud. Jag kan inte ens prata om det för det börjar typ skrika. Ja, bok 29! Peppen! Ja, nästa svar är från Blodshämnd. Som skriver: jag älskar... Hon har 21 001 poster och inte en ny användare på forumet. Nej, gud nej. Blodshämnd är... ja, fantastiskt Blodshämnd. Blodsen skriver: jag älskar den här boken. Minns den som väldigt bra, även om jag idag inte kommer ihåg alla detaljer. Tycker att det är en klassisk kärleksroman som skulle passa i Sandemo-serien. Favoritögonblick. Finns många, men det är när Kool börjar öppna upp sig och släppa in Anna-Maria. Gillar också början av boken då Anna-Maria kommer fram. Minns att miljöbeskrivningen var väldigt bra. Favoritkaraktär. Anna-Maria. Ja, varför? En stark kvinna som står på sina egna ben. Vad kan den inte gilla med det? Ja, och sen har vi Silje Angrimsdotter som säger på norska att detta är en av de allra, allra bästa böckerna i serien. Helt på nivå med Trollbunden, Häxjakten och Drakens tänder. Woo! Det sker så mycket här och det lilla gruvsamhället är så stämningsfullt beskrivet. Handlingen blir därför väldigt levande. Samtidigt är den en av de allra finaste kärlekshistorier jag har läst. Vilket är bokens bästa ögonblick? Egentligen alla scener där Kål och Anna-Maria är med. Men det två allra bästa är kanske då Kål tar med Anna-Maria hem efter att ha räddat henne och lille Egon från stormen. Och då Kål kommer till skolhuset med den vackra gamla julkrubban. Det slog gnistor mellan dem från allra första stund. De har en härlig kemi och förhållandet mellan dem växer fram sakta. Sakta nog till att vara trovärdigt utan att det blir långdraget som till exempel Heiko Vingas historia. Oj. Det som sker under turen för att hämta hem Klampens dotter och under raset i gruvan är väldigt bra beskrivet. Turen påminner lite om Silje och Tengel på hästryggen efter att Hemming har stulit Dags ägodelar. Ja, just det, ja. Lite synd att det ögonblick som alla väntar på blir avbrutet så fort. Uppbyggnaden är så fin och så är det så brått slut. Julspelet och de små sjuka barnen får vara med och det är också väldigt rörande. Vilket är din favoritkaraktär och varför? Jag vet inte om jag klarar att välja mellan Kål och Anna-Maria. Båda hör bland mina absoluta favoriter. Kål är en fantastisk man, mörk och mystisk, väldigt check. Det betyder någonting annat på norska, misstänker jag. Ja, det gör det nog. Lite oslipad och rå, men likväl trygg och omsorgsfull. Om någon har sett Aidan Turner i Poldark eller The Hobbit. Ah, Aidan Turner, han spelar Killy. Eller om det är Killy.
så är min kål ganska lik en blandning av Ross och Keely, både utseende och personlighet. Anna Maria är särskilt sympatisk och samtidigt en av de mer intressanta vanliga isfolksättlingarna. Jag känner också igen mig själv en hel del i henne. Mm-hmm. Tips till uttalet. Det här borde du ha läst innan vi poddade. Ja, hoj. Kål heter ju egentligen Guillaume Simon. Namnet i franskt uttalas Guillaume Simon. Guillaume Simon. Guillaume Simon. Mm. Där den andra året är lite lätt nasal. Okej, det här har vi nog missat fruktansvärt. Men jag tror att vi sa hans riktiga namn, så vi kommer nog undan. Ja, jag har inte kommenterat uttalet Heike förut, men namnet är egentligen tysk. Så därför borde det uttalas mer som Heike, med lika tryck på bägge stavelserna än Heike. Okej. Heike. Äh. Jag tror inte Vinge är något vanligt namn på norska. Jag har aldrig hört i något annat sammanhang. Men namnet Inga, som också är norsk, blir uttalat med klart G-ljud. Inga. Eller? Lite som ändå sin ing på engelsk. Så Vinga. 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 Mm. Ja. Ja. Du får nästa. Nästa är från Malou av Isfolket som skriver: min absoluta favorit. Kan läsa den om och om igen. Har läst den 7 gånger nu. Den är så intressant. Bokens bästa ögonblick. Åh, när Anna-Maria ska följa Egon hem och så kommer Cool som bjuder in henne till hans hem. Eller när Anna-Maria säger till Cool: jag hoppas du är tokig, eller något sånt på slutet till Cool. Ja. Favoritkaraktär. Oj då, i denna boken är det nog Cool. Vilken personlighet den karl har. Så fort jag bara läser honom så svindlar det för mig. Love him. Ja. Jag har en massa kommentarer om Cool faktiskt, men de måste vänta. Mm-mm. Till senare böcker. Nästa person är Heike, vår ybermoderator på forumet, ja. Som säger: den här boken tyckte jag var en av de sämsta när jag läste serien första gången, men för varje genomläsning har jag uppskattat den allt mer. Jag vet inte om det beror på att boken behöver läsas några gånger eller om det helt enkelt är för att jag har blivit äldre och fått nya perspektiv, men numera brukar jag se fram emot att läsa den. Vilket är bokens bästa ögonblick? När Tengel den onde öppnar sina ögon. Mm. Det är en spännande scen som gör allt så definitivt på något sätt. Tidigare har varit mest gissningar och aningar. Men nu vet vi verkligen att Tengel den onde lever. En scen som får mig att skratta högt finns på sid 200. Och från boken då: Vinga kvävde ett intensivt behov av att få sopa till den just för tillfället oskyldiga Celestin. Och Celestin har vi ju faktiskt inte pratat om. Men hon känns ju bara som ett väldigt dåligt uppfostrat barn som är bortskämt. Ja, att, gud, jag är Adrians ohängda dotter som borde få stryk. Jag funderade faktiskt på om hur skyldig hon var. För att det känns ju som att hon är ett resultat av sin uppfostran och har chans att bli en bättre vuxen. Mm. Och så tänkte jag skulle faktiskt vilja se henne dyka upp igen senare och ha skärpt sig. Ja, och jag tror ju att i och med att de flesta liksom åker... Jag skulle väl gissa att vad som händer nu är att alla systrarna plus mamman åker in på någon slags fängelse, eller så blir man avvetad och Adrian får vården om sin dotter, eller så hamnar hon på hem och kommer bättre till sig. Så det hade varit kul att se henne komma tillbaka. Ja, Heike fortsätter. Vi frågade: vilken är din favoritkaraktär och varför? Och hon svarar: Anna Maria. Hon är en trovärdig karaktär i all enkelhet. Och för en gångs skull har Margit skapat en karaktär som inte är uteslutande ond. Adrian Brandt är mer ett offer för sina dominanta kvinnor än ond. I slutändan blir han ju skurken ändå, men jag tycker ändå han är mer nyanserad än många andra bifigurer. Mm. Övrigt. Ola letar efter de drabbades tecken i Anna Marias ansikte. När hon slår upp ögonen ett par dagar senare kan han pusta ut. Att kattungar föds blinda vet jag, men människor öppnar väl ögonen direkt. Är inte det väldigt olika? Det finns väl barn som inte öppnar ögonen när de föds. Väldigt osäkert. Men jag tror inte det dröjer flera dagar. Jag tänkte inte på det när jag läste den. Men Heike retar sig på småsaker. I den här boken finns det flera. Småsak nummer 1 som Heike retar sig på sid 56. Men i Seveds fönster syntes ett kvinnoansikte. Det försvann snabbt och Anna Maria hade hunnit se en blond skönhet av det enklare slaget. Dockaktigt snäll och menlös. Antagligen var lätt att förföra, men mer ett offer för mäns begär än en född slampa, precis som jag sa förut. Mm-hmm. Hur kan Anna Maria läsa in allt det från en snabb skymt av ett ansikte genom ett fönster? Det känns mer som ett sätt för Margit att direkt tala om hur vi ska se på kvinnan, så att hon inte behöver förklara karaktären närmare. Och det är ju dessutom fel då. Ja, precis.
Så att det var intressant. Väldigt intressant. Nummer 2 av småsakerna som Heike retar sig på. Från boken då. Precis som Nilsson antagligen hade tänkt ta skolfröken och kol in flagranti, vilket var ett annat uttryck för bar gärning, bara med lite mer suspekt klang och omoral. Varför ta med det uttrycket överhuvudtaget om det ändå ska förklaras i detalj i samma mening? Sant. Nummer 3 av småsakerna som Heike retar sig på. Från sid 251. Fadern hade blivit religiös efter olyckan som hade givit honom många men. Religionen är ofta den enda räddningen för brännvinsmissbrukare. Vilken generalisering! Det stör mig otroligt mycket. Jag är ju belägen att hålla med Heike. Samtidigt som att det var väldigt mycket brännvinsmissbrukare i Sverige på den här tiden, och det var väldigt starka religiösa strömningar som arbetade för att man skulle få bort brännvinsrörelsen. Ja. Ja, det, den var intressant. Alltså, hur mycket brännvin folk drack på den här tiden är svårt att förstå idag. Ja, det är bisarra mängder. Otroligt mycket brännvin. Mm. Jag skulle rekommendera alla att gå in och se avsnittet av Historieätten där de går igenom 1700-1800-talet för att få en uppfattning om hur mycket de dricker. För det är alltså det. Alltså, min lever börjar gå under bara jag tänker på det. Ja, det kan jag tänka mig. Jag måste dra en helt irrelevant historia. Jag hoppas jag inte har dragit den tidigare. Den är nog från 1850 tror jag, så det är lite senare än det här då. Men då började... Ja, kaffe drack ju folk sedan länge, men även te började bli populärt då, och det skedde en omfattande import av kaffe och te. Och det upplevde brännvinsindustrin som väldigt hotande. Mm. Så att det finns en jättefin tidningsannons från, jag tror den är från 1850, där det är alltså en helsida i motsvarande då Dagens Nyheter, i ledande dagstidning, där det är en bild av en kines. Mm. Och så står det: drick inte kaffe och te, det gör dig liten och gul. Va? Ja. Oj. Det var från brännvinsindustrin då, som skulle skrämma folk och sluta hålla på att dricka kaffe och te istället för brännvin. Oj. Mm, jag saknar ord. Ja, och det, sånt här fick man publicera i tidningen. Åh gud, jag är glad att jag kommit lite längre. Nu pratar vi jättemycket om Heikes kommentar, men jag vill säga en till sak om det här med religion. Jag vet inte riktigt om det går att tillämpa direkt på alkoholister, men folk som har en väldigt lång historia av kriminalitet, så återfallsförbrytare som inte slutar begå brott. Mm. Folk som bara åker in i fängelse, de räddas i princip bara av två saker. Och religionen är faktiskt den ena. Okay. Att om de blir liksom grovt religiösa, då är det en väg ut från återfallskriminalitet. Och den andra är fint nog kärleken. Att kvinnor kan faktiskt förändra de här personerna. Mm. Så ja, jag kan faktiskt tänka mig att många räddades från brännvinsmissbruket av religionen. Ja, jag skulle tänka mig att de bytte en gemenskap mot en annan. Mm. Mm. Nu fortsätter vi Heikes kommentar efter det här jättelånga utspelet. Att männen i isfolket lätt får kåtslag vet vi ju. Men Kål kanske ändå tar priset när Anna-Maria ska sova hos honom efter några helvetes dygn. På sid 247. Han måste vara hos henne och lugna henne, kosta vad det kosta ville. Men han skulle göra sitt yttersta för att inte förgripa sig på henne. Hur han nu skulle kunna avvärja det. Ja, säger Heike. Det måste vara svårt att inte våldta den man älskar. Mm. Ja, det är en konstig formulering. Det är en jättekonstig formulering. Ja. Jag vet inte om förgripa sig innebär något annat än just våldta i en gammal svensk bemärkelse. Annars så vet det katten. Jag vet inte. Jag har ingen kommentar. Nej, inte jag heller. Gå vidare till nästa. Ja. Och nästa kommentar är från fröken Anna-Maria som skriver: Djupt i jorden är helt klart min favoritbok i hela serien. Det är något i kärlekshistorien som gör mig berörd, varm och glad. Dessutom är jag både i yrkesval och andra egenskaper rätt lik Anna-Maria. Diakon och lärare samt emellanåt en oförmåga att tänka på mig själv för att min omgivning ska det bra och svårt att säga nej. Jag uppskattar också att vi i boken får lära känna lite bipersoner på ett något djupare plan om vad som är vanligt på serien.
Till exempel Klara, Klampen, Sevet, Egon och Bengt Edvard. Skurken är förstås stereotypa som vanligt, Brandt-familj och Nilsson. Men den Brandt visar att den har en djupare sida som tyvärr aldrig kommit fram, antingen för tydligen eller familjens kvinnor som aldrig låter man vara i fred. Miljöbeskrivningen är detaljerad, men tyvärr inte kläderna, jag som älskar empirmode. Jag har grubblat en del på var detta fiktiva ytterheden ligger i Sverige. Ljungheder och gruvor vid havet känns inte bekant någonstans. Eftersom Skenäs ligger i Östergötland kan Anna Maria knappast ha rest allt för långt bort därifrån. Och där funderar jag på trakten kring Kolmården eller Vikbolandet. Eller också har dragit norr om Stockholm och uppe längs med Norrlandskusten. Folkskolestadgen kom 1842, men innan dess förekom folkundervisning på vissa ställen i Sverige, oftast i anslutning till städer och andra herresäten. Ett privat initiativ kopplat till en gruva är säkert möjligt, men förmodligen inte så vanligt. Favorithändelser? Det finns många, men framförallt det som beskriver hur Anna Maria Kohl dras till varandra. Till exempel hennes besök hos honom i stormen, närheten vid julkrubban, färden till staden med Klampen och olyckan i gruvan. Jag tycker också om när Anna Maria samlar byns kvinnor och gör en social gärning, samt julfesten förstås. Favoritkaraktärer? Anna Maria absolut, men också Kohl Simon. Han är en riktig man att bli kär i. Att Anna Maria lyckats återkomma så mycket vid 19 års ålder är en bedrift. Som Kohl uttrycker det, flyttar hon och solen ned över ytterheden. Ja, roligt. Anna Maria skriver vidare. När jag sett historieätarna på TV så har jag lärt mig att socker i maten blir vanligt. Jag har lärt mig att socker blir vanligt i maten under 1800-talets början. Man sockrade på allt. Lax, potatismos med mera. Roligt därför att karaktären Nilsson beskrivs som sockerberoende. Jag hade gärna velat veta hur det gick för de andra ytterheden. Anna Maria och tar ju Klara och Klampen med till Skenäs, men vad hände med dem sedan? Blev Bengt Edvard någonsin operasångerska? Sångare. Favoritboken är detta, absolut. Ja, det måste man respektera valet av namn då, som fröken Anna Maria. Mm-mm. Som då är registrerad 23 februari och kanske också en som har kommit via podden. Så välkommen, ja, till forumet. Definitivt. Nästa svar och det sista kommer från fröken Violett som också är ny på forumet. Välkommen! Hurra, välkommen! Oj, nu klockan är 18. Vi får se om det här hinner komma med. Ja, vi blev 2 timmar försenade. Så att... Det är han med. Första inlägget, wee! Okej, så djupt i jorden då. Den här boken är en ganska typisk mellanbok enligt mig och jag tycker rätt bra om den. Den känns lite lång och lite tjatig i vissa partier, men på det stora hela gillar jag den. Man slungas ganska snabbt in i historien och i Anna Marias tragiska öde. Att hon ger sig av för att komma bort från alla minnen känns troligt. Och jag får ganska snabbt intrycket av att hon är en ganska ovanlig isfolket kvinna. Stark och kapabel, absolut. Men lite svalare än de vi sett tidigare. Vilket jag tycker känns skönt. För ibland kan jag tycka att karaktärerna är nästan löjligt lika varandra. Och särskilt dessa mellankaraktärer. Boven, vad heter han nu? Han på kontoret. Nilsson alltså då. I dramat är dock tyvärr som alla andra skurkar i isfolkeböckerna. Sliskig, äcklig och girig. Även syrron och barnet i det fina huset är riktiga Margit standardskurkar. Jag gillar plotten i boken även om den är lite typisk. En välutbildad ung kvinna kommer för att lära de vanlottade gruvbarnen om världen. Men finner även sig själv där vid de karga klipporna vid havet. Eller något. Men jag tycker ändå det funkar. Jag gillar när barn är med och beskrivs lite mer ingående i böckerna. Saknar ofta att man inte får vara med mer under isfolksbarnens uppväxt. Att Heike sen kommer för att rädda dagen känns lite trött och gjort. Men samtidigt gillar jag när de olika isfolksgrenarna träffas och tar hand om varandra. Och det känns ändå lite tryggt när han kommer. Plus att han kan läka de döende barnen. Jag tycker det är en gullig historia och absolut en av de bättre mellanböckerna. Bokens bästa ögonblick är julfesten. Åh, de små sjuka barnen som blir inbjudna och får se spektakler från sina sängar. Favoritkaraktär är Anna Maria och Lille Egon. Oj. Tycker som sagt att Anna Maria är en skön karaktär som känns down to earth och mysig. Och Egon är bara gullig och klen. Ja, och det var de kommentarerna vi hade fått. Ja, tack för det. Vi fick många kommentarer, det gillar vi. Mer kommentarer. Vi fick inga iTunes-recensioner. Det gillar vi inte. Ge oss iTunes-recensioner. Däremot fick vi faktiskt en fråga på Facebook. Jaha. Om våra iTunes-recensioner. Och den kunde inte jag svara på. Utan jag sa att den får vi ta när du är tillbaka. Och jag kan läsa upp sen. Det var inte den som vi tog upp i förra avsnittet. Nej, det här är ny. Okej, kör upp. Det är Annabelle som skriver angående iTunes-recensioner. Jag själv har inte appen något slag. Men det verkar hur krångligt som helst att göra en recension. Jag till och med skaffat ett konto. Dock inte betalat för något.
Kanske är det därför det inte kommer in så många. Jag vill, men jag kan inte. Och jag skrev att det får nog Dan ta. Ja, det är ju tyvärr lite bökigt att göra iTunes-recensioner. Man behöver gå in på podden via iTunes-programmet. Det kan finnas, alltså man måste definitivt ha ett konto, annars går det inte att göra alls. Mm. Men man måste inte betala för något. Nej, och ett iTunes-konto behöver man ju ha för att ladda ner appar. Så att använder man en iPhone så har man nog ett konto. Men om man har en Android-telefon och inte använder iTunes i övrigt. Så att, har man Android så kan man lämna recensioner på Stitcher också. Då är jag tacksam om ni säger till att ni har gjort det. Mm. Pinga för oss på Facebook i så fall så vi vet. Ja, för vi kommer läsa upp dem också förstås. Det var väldigt ont om fel och missar i den här boken också. Ja gud ja, det var ju... Det var, oj. Ja, det var bara här med de nyfödda ögonen. Ja, och annars är den felfri. Ja, och det reflekterar lite vad man kände om boken. För den här... Jag får en liten misstanke om att den här typ fanns nästan färdig. Och så pressade Margit in den i Isfolkssaga. Jag misstänker henne ofta för det. Men den här gången gjorde hon det extremt väl i så fall. Ja, jag håller helt med. Men det hade varit väldigt roligt. Eller så här... Det hade varit väldigt roligt om det inte var så. Men jag är helt okej med att hon gör så, för det funkar så bra i det här fallet. Sen kan det dyka upp böcker som det inte funkar så bra i. Men här funkar det jättebra. Ja, det funkade fantastiskt bra. Mm. Och det var väl allt vi hade för idag? Ja, det var allt vi hade för idag. Mm. Men vi kommer tillbaka i bok 25. Ja. Var kan lyssnarna hitta mer av dig, Anna? Jag har en blogg, setsunaseras.blogspot.se, som ni jättegärna får gå in och läsa. Jag skriver lite mindre nu under sommaren beroende på att jag jobbar mycket, men jag försöker vara aktiv och posta minst en gång i veckan. Annars har jag en Facebook-sida, setsunaseras, som ni jättegärna får gå in och gilla. Och där postar jag ut, förutom mina bloggposter, roliga länkar, bilder på kattungar, lite annat sånt där kul. Sen finns jag på Twitter, där heter jag Anna Seras, och ni får jättegärna gå in och följa mig. Jag följer er tillbaka såklart. Och Dan, vad kan man hitta mer av dig? Jo, man kan hitta mig på Twitter som Dan Horning och på Facebook som Dan Hörning. Jag vill plugga två av mina andra poddar idag, för jag har precis lyssnat igenom alla avsnitt av min podd som är på engelska dock, som heter Fan of History, handlar om antik historia, börjar år 1000 före Kristus och berättar världshistorien tillsammans med Brennan som är från Texas. Och eftersom jag just lyssnade igenom den podden så förstår jag inte varför inte alla lyssnar på den. För jag blev jättegripen av att höra mig själv berätta om historia för Brennan. Sen har jag då en hit skulle jag nog vilja säga faktiskt med min podd om Palmemordet. Den har blivit jättestor. Och är definitivt min mest lyssnade podd. Om ni gillar mysterier så är Palmemordet det största olösta mordet. Den största olösta mordutredningen i världshistorien. Globalt, över hela världen har aldrig varit ett mord som är så mystiskt. Och tyvärr finns det ingen lösning på det heller, men det finns väldigt mycket skumma detaljer. Så att jag har hittills gjort 24 avsnitt tror jag, och det finns ingen mått. Det kommer att fortsätta. Jag gör ett avsnitt i veckan av den. Och den har blivit väldigt, väldigt populär. Finns på Facebook som Palmemordet, också på iTunes som Palmemordet och på YouTube som Palmemordet. Så vill ni veta vad som hände Olof Palme den 28 februari 1986 så kan ni lyssna på den podden. Mm, jag säger gjort. Det är jättebra lyssning. Ja, den är också på svenska då, vilket den bara delar med den här podden. Mina andra poddar är på engelska. Mm, men de är också fanatiskt bra. Tack för det. Då hörs vi nästa gång. Det gör vi. Ha det bra. Hej.